Get ready. 3, 2, 1. Åh, herregud. Hej och välkommen till Cirkus Hatch. In. We have arrived to John Shopping. Yeah! Boom! Lovely place. Men varför äcklar du ner min plats? Pappa, som men vänta, äckla inte ner sängen. Vi kan ju flytta den fåtöljen och ställa in en säng här. Det är helt omöjligt att komma ut. Let's go up till sviten. Room service. Men herregud. Vad är det här? Vad var inte sant? Vi fick sviten. Har ni ett jätte... Ja, vi har ett ryckel jämfört med det här. Vi har bra rum. Vi har ett grönt badkar. Ja, men vi har ett helt blått badkar. Åh jävlar vilken utsikt ni har! Öppna gardinerna! Åh men jesus! Ja, gissa var vi bor. Vi bor där nere så vi inte ser ut över huset. Och ni har ju en trippelsäng! Ni är typ ett bord! På riktigt! Ni har kök! Kolla vad jag hittade! Nej men shit! Som vinner lottningen ja, får bestämma. Men då är du med på lottningen. Oskar! Okej, okay, fair enough. Så här gör vi. Tänk på en siffra mellan 1 och 100. Vi får säga varsin siffra. Den som är närmast den siffra du tänker på får bestämma var den personen ska sova. Säg siffran till Erik här. Det är någon så här bro-grejer. Okej, okay, jag säger 26. Kom igen då, Oskar! Är det jag? Ja, 50. Jag säger... Inte stå där. Kom igen då! Kom igen! 35! Oskar! Och sen är det... Erik! Ja! Ja, men det är inte en sängen! Jag får ta min väska och lägga mig. Jag kan lägga mig i fåtöljen och så. Varsågod! Planeringen nu är att vi går och testar det här klättringsstället. Yes! Ja. Tjena. Hallå! Ja, vi går ner. Och det här är väldigt underligt klättersen. Ett djur. Men titta här. Fan, vilken hatt. Oj, här skårs. Längst ner, det känns som vi är under marken. Jag fattar inte, nu har vi ju gått fel. Nu tog det slut. In i denna dörr. Välkommen. Som är låst. Står det inget? Hur kan hon ta betal om ni inte är öppet? Man har en nyckel. Så vi är typ där helt själva eller? Vi är helt själva. Tusen vad coolt. Är det här ett klätterställe? Här är det. Ja men herregud, det ser ut som här hänger man folk. Åh jäklar! Det är liksom kusliga kryp in. Men det här, oh shit! Varför är inte fler människor här? En front. Är det vuxenklättring på gång? Ja, men då gjorde jag det rätt nu. Nej, nu ska du händerna. Den blå tejpen där, blå tejpen där. Så då startar du så här. Det är ingen idé. Ja, men där skulle du kunna ha satt upp en om du nådde där. Så får man inte göra hur som helst. Håll... Sträck mig på stället. Man drar ut kroppen. Ja, det gjorde jag verkligen så här. Man ska hålla höften så nära väggen som möjligt. Gud vad läskigt i loofers. Ja, i loofers. Instagram-bilder, det är aldrig någon kontroll. Det är aldrig någon kontroll på vad vi gör när vi tar dem. Är det här jag går upp? Ska du upp och han ska ner? Vi ska fota. Här nere då. Det vet vi inte. Ingen, kolla här. Jag ska visa dig en bild. Ser du miljön? Okej Elis, var är det Elis? Hallå, ni ska vara climbers. Ni ska vara med på bilden. Jag ska ta oss allt det här. Ska med. Nu har jag mina klättrare här uppe. Två pensionärer. En extremklättrare. Och en bebis på väggen. Men jag ska hitta en annan vinkel. Jag har inte fått en shot. Erik, mina ben. Men shit, vad är det som kurrar? Ja, det är min mor. Det är mor. En busschaufför,
Det är en man med glatt humör. Vad fick du, Oskar? Vad? För det är så lång. Texas Longhorn. Då har alla fått smaka. Det var tur. Och det här är helt skönt. Okej, nu är det var jättegott att äta. Nu ska vi dra tillbaka och bastra. Det var jättegott. Nu drar vi och bastra. Hej! Imorgon bär vi av mot Köpenhamn. Peace out och happy face.